Estou a. Estou a. Pôr a platta. Estou a pôr a platta. Vad är det som står här? Filma. Nu har jag satt igång nu. Jag har satt igång den redan. Ja, ja. Kan du inte dra upp ljuset? Nej, ändra inget. Kör då. Men du får se om jag kommer in. Ställer mig här istället. Det är jättemörkt, Oliver. Du syns ute, du får gå längre fram.